med datorn på den. Vänta! SMS! Didde, Peter, Max och Max. Ni har alltid visat stor respekt och behandlat mig väl, grabbar. Det är dags att ni får prova på att vara Mange för en dag. Mange! Du kan vara Mange för en dag. Mange för en dag. Lira in och äga staden. Äga staden. Du kan vara Mange just idag. Just idag, Mange. Mange, Mange, Mange. Om jag var Mange skulle jag förändra stan. Mange. Jag skulle bada mig i Fanta hela dagen. Mange. Jag skulle gå fram till madame, säga mitt namn. Det är Mange. Jag skulle sluta på mitt jobb och leva snobb, för jag är Mange. Du kan vara Mange för en dag. Glida in och äga staden. Du kan vara Mange just idag. Vad ska vi göra nu? Tjaus! Max, visa dem. Jag dammar av ett silverfat och äter blåa ostar. Mange. En buffé med piskade fiskar som jag ser dem diskar. Mange. Nej, jag sa att jag ville ha den här mangon jag ville ha.